Hej, jag heter Fredrik Nyström och är professor i internmedicin. Jag forskar på frågor som rör hjärt-kärlsjukdom och fetma och metabolism. Det är inte alls nödvändigt att träna så mycket som en massa människor säger åt dig, för att det leder säkert bara till massa stress i många fall och skador. Och vad gäller kosten så är det snarare fett som är nyttigt, och det går bra med mättat fett också. Man får gärna skölja ner det med rödvin. Det finns mycket data för att det är nyttigt på alla möjliga sätt. Det tar boken upp. Och din metabolism kan du höja på alla möjliga sätt. Du ska gärna äta sällan och mycket. Och det hjälper faktiskt också om du kyler av dig ibland. Lite kalla bad, det kan göra nytta och sätta fart på din bruna fettväv som faktiskt verkligen bränner fettsyror och som hjälper dig att hålla vikten och hålla dig varm samtidigt.